Tack så mycket. Och nu har jag sett det här ske så många gånger så jag måste säga något om det. Ni på första raden. Här var Hofstadt, här Lamberts, här Weber, här Bullman, alla ni som sitter på första raden. Vad är det som ni tycker ger er rätten att stjäla talartid från era kollegor i detta huset? Är det för att ni tycker att ni är viktigare och större, eller är det helt enkelt så att ert ego har blivit så upplåst så ni struntar fullkomligen i era kollegor i huset och tycker ni kan bete er precis hur ni vill? Det är skamligt, ert agerande, och ni skulle ta itu med det från presidiet, för det är för dåligt det som pågår. Och nu ska jag vända mig till kansler Kurz. Välkommen hit, kansler Kurz, till cirkusen i Europahuset. Ni ser hur det fungerar här inne. Jag är ytterst tacksam att ni kommer in med ert lands ordförandeskap. Äntligen ett ordförandeskap med sunda värderingar. Ett ordförandeskap som inte lider av de politiskt korrekta skygglapparna. Jag ser fram emot ert ordförandeskap. Tack.